Hej! Nu ska ni få träna på adjektiv. Träna på att välja rätt adjektiv i meningarna. 4 uppgifter. Och ni ska få träna på adjektiv före substantiv. Här kommer instruktionerna. Titta på informationen. Välj rätt form på adjektiven. 4 uppgifter. Först tittar vi på informationen när man använder adjektiv i singular. Adjektiven här beskriver ju substantiven. Jag har ett n-ord som exempel, en banan. Och jag har ett ord som exempel, ett päron. Och som ni kan se på adjektiven så ändras adjektiven med en grön banan, ett grönt päron. I bestämd form efter possessiva pronomen, till exempel min, mitt, mina, din, ditt, dina, hans, hennes, deras och så vidare, så kommer ett a efter. Det blir samma som bestämd form. Och samma sak efter genitiv. Sandras, Linas, Alice. Då blir det ett a efter. Vi tittar. Obestämd form. En grön banan. Bestämd form. Den gröna bananen. Blandad fras efter possessivt pronomen. Min gröna banan. Blandad fras när adjektivet kommer efter genitiv. Sandras gröna banan. Man vet att det är bestämt eftersom det är Sandras. Sandra äger bananen. Min, det är jag som äger bananen. Den bananen, det är bestämd form, slutar det på a. Vi tittar på ett ord. Ett grönt päron. Det gröna päronet. Mitt gröna päron. Sandras gröna päron. Så det är viktigt att jag vet att det är ett eller en ord i obestämd form singular. Och vi tittar på informationen när man använder adjektiv i plural, när substantiven är i plural. 2 bananer, 2 gröna bananer. Bestämd form, de bananerna, de gröna bananerna. Mina bananer, mina gröna bananer. Sandras bananer, Sandras gröna bananer. Och samma sak med ett ord. 2 päron, 2 gröna päron. De päronen, de gröna päronen. Mina päron, mina gröna päron. Sandras päron, Sandras gröna päron. Så är det plural, bestämd form, efter possessiva pronomen och genitiv, så slutar de vanliga adjektiven på a. Lätt som en plätt. Då ska vi träna. Träna adjektiv. Kommer uppgift 1 av 4. 1. Skriv rätt form av adjektivet gul i luckorna, alltså på de tomma platserna. A. Tycker hon om kläder? Pausa gärna filmen nu så att du hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Gula. Tycker hon om gula kläder? Här är det plural, då slutar adjektivet på a. B. Ali har en cykel. Nu går vi igenom rätt svar. Gul. En gul cykel. Ali har en gul cykel.
C. Sandras citron är sur. Nu går vi igenom rätt svar. Gula. Efter genitiv så slutar adjektivet på ett A. Det visar att det är Sandra som äger citronen. Det är hennes citron. Sandras gula citron är sur. D. Linda ska äta ett äpple. Nu går vi igenom rätt svar. Gult. Eftersom ett gult äpple. Linda ska äta ett gult äpple. E. Jag älskar min jacka. Nu går vi igenom rätt svar. Gula. Efter possessiva pronomen så slutar adjektivet på A. Det visar att det är jag som äger jackan. Min gula jacka. Jag älskar min gula jacka. Vi tittar på ett nytt adjektiv. Uppgift 2. Skriv rätt form av adjektivet fin i luckorna. A. Adams hår växer mycket fort. Nu går vi igenom rätt svar. Efter genitiv så slutar adjektivet på A. Adams fina hår växer mycket fort. B. Malin har en tröja. Nu går vi igenom rätt svar. Fin. Eftersom en fin tröja. Malin har en fin tröja. C. Han ska köpa ett skrivbord i helgen. Nu går vi igenom rätt svar. Fint. Eftersom ett fint skrivbord. Han ska köpa ett fint skrivbord i helgen. D. Kan jag köpa ditt köksbord? Nu går vi igenom rätt svar. Fina. Efter possessiva pronomen slutar adjektivet på A. Kan jag köpa ditt fina köksbord? E. Jag ska vattna mina blommor idag. Nu går vi igenom rätt svar. Fina. Efter possessiva pronomen så slutar adjektivet på A. Här har vi också plural. Jag ska vattna mina fina blommor idag. Uppgift 3. Skriv rätt form av adjektivet gammal i luckorna. A. Jag älskar att läsa mormors böcker. Nu går vi igenom rätt svar. Gamla. Efter genitiv slutar adjektivet på A. Jag älskar att läsa mormors gamla böcker. Här har vi också plural. B. Tycker du om filmer? Nu går vi igenom rätt svar. Gamla. Eftersom plural. Tycker du om gamla filmer? C. Jag bor i ett hus. Nu går vi igenom rätt svar. Gammalt.
eftersom ett hus, ett gammalt hus. Jag bor i ett gammalt hus. D. Jag behöver tvätta min matta. Nu går vi igenom rätt svar. Gamla. Efter possessiva pronomen så slutar adjektivet på A. Jag behöver tvätta min gamla matta. E. Jag vill inte bo i en lägenhet. Nu går vi igenom rätt svar. Gammal, eftersom en lägenhet, en gammal lägenhet. Jag vill inte bo i en gammal lägenhet. Och sista, en extra uppgift som är ett specialadjektiv. 4. Skriv rätt form av adjektivet liten i luckorna. A. Jag har en dotter. Nu går vi igenom rätt svar. Liten. En liten dotter. Jag har en liten dotter. Tycker du om kattungar? Nu går vi igenom rätt svar. Små. Eftersom plural. Liten i singular, små i plural. Tycker du om små kattungar? C. Jag bor i ett hus. Nu går vi igenom rätt svar. Litet. Ett litet hus. Jag bor i ett litet hus. D. Jag ska duscha min son. Nu går vi igenom rätt svar. Adjektivet liten i bestämd form blir lilla. Jag ska duscha min lilla son. Efter possessivt pronomen slutar adjektivet på A. E. Jag vill inte bo i en lägenhet. Nu går vi igenom rätt svar. Liten, eftersom en lägenhet, en liten lägenhet. Jag vill inte bo i en liten lägenhet. F. Evas söta dotter ska snart börja på förskolan. Nu går vi igenom rätt svar. Lilla. Här har vi också ett till adjektiv som ni ser. Efter genitiv så slutar adjektivet eller adjektiven på A. Evas söta lilla dotter ska snart börja på förskolan. Så det här adjektivet är lite speciellt. Är det en eller ett, då heter det liten eller litet. Är det plural, då heter det små. Och är det bestämd form, då heter det lilla. Nu har ni tränat lite och då får man träna mera. Lycka till!